What the fuck what? Is that? Yo! Han sparkar på bilen! Tjena och välkomna till en helt ny video. Ser man mig ens? Du filmar ju så jävla. Jo, man ser det jävla. Tjena och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag sitter vi då i Olle Sepa här. I alla fall idag, nu är vi själva här då. Eller som ni ser här, Lukas då med sin moppe. Sen finns det en till grabb med moppe också. Och sen har vi två till grabbar som har epa. Och idag ska jag visa när jag kör epa. Och sen i slutet av videon så kör jag lite moppestunt. Ser man bra ens? Ja, jag vet inte, det här är bara en liten lallvideo, men jag har ingenting annat video att göra. Okej, det första vi ska göra då är åka och tanka. Nice! Ja, då står vi här och vi epan här och så vi kör. Vill du berätta lite om den eller? Ja. Vänta, vi kan göra din så här, intervju nu. Så. Ja. Ja, detta är då en Volvo 7. Vänta, säg först. Säga om bilen ju. Ja, säg först. Hej, jag heter Olle, det här är min Volvo 43. Ja, hej, jag heter Olle och det här är min Volvo 745. Ja. Har du något mer att säga? Nej. Nej. Här är vi då Lukas. Ja, jag kör en 30 moppe. Var du 30? Du kör ju för fan med regn. Här är vi då den 2 meter långa 12:an också. Jajamän. Tjena grabbar, jag kör hyperroxen. Ingen kan fucking smoka mig. Förutom alla crossmoppar kanske, men fuck er. Är inte det 50cc? Jo. Här har vi då, jag har nog inget tanklock då, men ja. Vi ska inte berätta vad som hände faktiskt. Det... Jo, kan vi göra. Nej. Vad gjorde du nu? Tank. Jag har inte swishat än, Olle. What the fuck? Nu ska jag swisha, vänta. Du, vad fan har du tankat på för pengar idag? Tänker jag tänkte det för aldrig. Det var någon liten jag tänkte ge till Lukas. Lukas kommer få soppa ett års. Okej, då ska vi se om Lukas är bättre än mig på stunta. Ja, men det är bra, Lukas. Men Hampus, kom med, jag ber dig vara med i en YouTube-video. Hampus? Ja, jag lyssnar. Ja, kan du vara med i en YouTube-video? Jo, visst. Ja, nej. Men varför? Nej, men jag kan inte ta mig någonstans. Jag är sjukt ont i knät. Jag ska inte göra något, men alltså, vad fan ska jag göra liksom? Men du är ute och går med din pappa, Hampus. Är du dum eller? Hampus, ska vi komma till dit du bor? Lycka till med. Ja, men vill du inte vara med på en intervju? Ja, lycka till att hitta mig. Bor du på anonym adress, eller? Ja, du vet. Nice. Det gör ju du också, anonym adress, du vet. Lycka till att hitta. Hampus! Ja, fan ska jag. Men sätt på FaceTime då. Men du är ju för fan ute och går, det jävel. Filma på dig själv, Hampus. Hampus, har du kört över en katt med cykel? Ingen kommentar. Din jävel. Samma jag jävlar. Jag ska fan anmäla dig. Samma. Det är samma jag. Alltså det är bara drama, det är bara. Det är drama på gång helt enkelt. Ja men typ bara för jävlar som någon. Det är bara sjukt det vi säger. Det... Fuck you Hampus. Hampus. Ja fuck you. Hey. Tjena grabbar. Yes. Jag körde då Saab med MK18. D24 och. Och jag tycker den är väldigt snabb för den går i 31. Vad heter du då? Ja, gör det. Det är bara fakta som jag nämner i min låt. Du förstår det man ger, det man får. Okej, okay, ska jag åka och lyfta på den och gifta den kan där. Jag ska gå sladda här med, då ska vi göra. Ken, nu ska vi sladda. Lite, lite. Jag vill bara säga en sak, kolla på den här grabben som cyklar här framme för ja, jag vet inte fan vad han håller på med. Men han försöker sparka på Olles epa, jag vet fan. Ja, det är nice, här hör ni. Är det jävla polis eller? What the fuck gjorde han? Ey, va? Filmar du det? Nej, jag tog ner kameran, han kom ju. Nej! Jo, what the fuck? Ey, vad gjorde han? Kom, sparkade han på riktigt? Ja! Kom det på? Nej, jag tror inte det. Vad fan gjorde han? Han åker inte stå så här. Där är vi, han. Nej, han åker inte mot nej, han. Nej, nej, nej.
Filma där borta. Han kommer emot oss. Filma, ska jag filma på han? Nej, jag sticker upp hit. Vad gör han? Vad gör han? Nej, vi måste ju sticka ifrån. Ja, men vad fan drar då? Okej, hörni, nu ska vi drifta lite. Nu kör vi. Yes. Hej då. Ja, en var bra. Okej, hörni, du kan zooma in lite också. Du blir det på. Tja, då ska vi då köra lite moppe. Här är då min slider. Kan filma lite då. Och kalla mig pappi, det var ju konstigt. Bara för någon dag sedan jag var hennes kompis och ville linka på och prata om känslor. Men nu så vill hon inte prata om någonting. Decorate your block of red tape for them sliding their day. I've been serving fiends all day out there posted with the gang, nigga. We was taught to get it off the block. It's 100 bands in the safe. Now I got expensive taste. Michael Mary jeans, fill them up with knots. I've been on my grind. Fill them up with knots. I've been on my grind every day. Don't believe in taking breaks. I ain't stopping till we chilling at the tops. Baby, jag vill vara med dig. Jag känner då det när vi tuggar. Vi är mer än bara 100, baby. Okej, hörni, då ska vi då träna. Vad ska vi träna på? Jag kan ju så här ringa med en fot neråt, men det ser inte bra ut. Träna på så här riktiga ringar. Ja, gör det. Jävlar, så ska jag. Här ser vi den feta roxen då. Mm. Ja, det är hyper roxen då, 50 ja, kubik. Exakt. Stunt med rox, livs jättevan. Ja, den är jävla bra. Va? Den är jävla bra alltså. Ja. Oh. What the fuck? Nej. Vänta. Vad fan är det för jävla bromsar? Det är jag måste driva bilen. Du, jag tror jag det är så mycket luft. Ja, den aslite luft. Lukas, vad fan har du gjort? Vänta. Vad fan? Ja, du kommer i stunten som en konung nu i alla fall. Testa, kör lite nu. Ska jag träna på handspray? Ja, om du vågar, jag gör det. Det är inte ens nära. Skrapar jag med handen? Jag vet inte. Jag såg fan inte ens. Ja, det mår bra i alla fall, tror jag. Fast jag klarar inte. Vad handskarna? Jag ska försöka mer alltså. Ja, men när du nuddar ändå marken så nej. Ja, jag kör ju ändå handspray. Ja. Fan.